Nej, men det jag tyckte var fantastiskt med Hanna var att hon gick upp och spelade gitarr. Hon tittade rakt ut och hon spelade sån otroligt komplicerade gitarr, alltså ackord och sånt där. Som var, det var en upplevelse. Så jag tror att Hanna och jag kommer jobba mera. Så det här kan faktiskt. Eller hur? Ja, det är klart vi ska. Ja, det. Men hennes pappa, Ronald, är det ganska roligt. Hennes pappa Ronald, han och jag träffade sig i musikbutik för 21 år sedan. Och så frågade han, du, kan du lira i mitt band? Men han gjorde aldrig det. Så då förstår jag att inte jag var så bra. Men du får gärna lira i mitt band. Får jag det? Ja, fina. Så, vad kul. Så.